på Björnqvist där borta. Fint av Vedari. Ja, det är en bra boll in mot Björnqvist! Kontrollera för Bayrami. Berg och så kommer Sundgren, men... Turay går i djupled, bollen är bra från mid. Jebali, passningen är bra. Mid, ja, en tunnel. Och så kommer det inlägg. Det här tappar farten, här ute kommer mid. Inspel, mid, Solheim. Ska försöka utmana igen då, Omo. Tar sig runt och fintar. Mid, nu kommer han. Här kommer Jernay, mid, avslutar! Engelsman!